Kapitel 1. Jag heter Lisa och jag är 9 år. Jag bor i Paris med min mamma, pappa och mina bröder som heter Martin, Marcus och Alexander. Sen min mamma heter Carina och min pappa heter Dan. Vi har även en hund som heter Mulla, mitt hus är vit. Och min bästa vän heter Emma för hon är väldigt snäll tycker jag. Hon har brunt hår och blå ögon och kort hår. Men jag flyttade till Paris och vi kan inte vara nära längre. Om vi åker till varann på lovet. Jag är rädd för min granne för han glor alltid på mig när jag går ut någonstans. Ibland när jag går och lägger mig så hör jag något konstigt i vardagsrummet. Jag vill gå ner och kolla men jag ropar hejdå på mamma och pappa. För jag blir rädd när jag går ner själv. Kapitel 2, brevet. Idag när jag vaknade så låg det något under min kudde. Det låg ett brev, så här står det. Hej Lisa, jag heter Jesper, jag är 17 år och jag är en farlig värld just nu. Jag vet inte vart jag är eller jag vet inte vad den här slags världen heter. Så skulle du kunna hjälpa mig ur en bro. Om du undrar varför jag sitter fast i den här var det någon som sa till mig att jag skulle gå på denna bro. Han ville att jag skulle gå dit för jag skulle till vattnet. Gå dit för att hjälpa mig. Snälla, var försiktig med vänlig hälsning Jesper Karlsson. Kapitel 3 är en annan värld. När jag la mig på kudden och slöt mina ögon så öppnade sig en värld som jag aldrig kunde föreställa mig. Allt var så annorlunda. Jag gick runt i skogen och när jag skulle börja gå så hörde jag något konstigt. Jag gick närmare och närmare. Men när jag kom dit var det alldeles tyst. Men jag började känna mig lite vilse så jag blev rädd. Så jag satt mig på en sten som glänste. Jag kände något börja lukta sopor. Jag såg något men jag hann inte se vad det var. Jag gick till stenen igen och la mig på den. Kapitel 4. När jag vände mig om från stenen såg jag något märkligt. En märklig människa. Jag tror att det var han som skickade ett brev. Han stod inte bakom mig men lite längre bort. Jag gick nära mig till honom. Nu var jag där men jag vågade inte säga något. Jag väntade lite och sen sa jag hej, lite nervöst. Han tittade på mig och kände igen honom lite. Han såg ut som en bror. Hej Lisa, det är jag som heter Jesper Karlsson. Fick du mitt brev? Jag svarade ja. Jag behöver hjälp för att komma loss från bron. Jag sitter fast med foten. Den klämmer så jag inte kommer loss. Så skulle du kunna hjälpa mig? Det känns hopplöst. Det känns som att jag inte kommer kunna hjälpa dig. Kapitel 5. Rätt som det kom jag på vad jag skulle göra inför nästa natt. Jag ska ha med mig en magisk kula som räddar de som sitter fast eller har skadat sig. Eller när man behöver hjälp. Man kan också, när man skjuter den på någon blir de förstenade. Nu var jag på väg till han. Så såg jag en stege som var magisk tror jag i alla fall. För den glittrade, jag gick upp för den så började jag gå så långsamt. När jag klättrade upp för den, nu så kom jag upp för då såg jag min värsta fiende. Jag blev rädd, men jag tänkte jag har ju min magiska kula i väskan. När jag kastade den på honom blir han förstenad. Men innan jag kastade stirrade jag hans ögon, han liknade min magiska granne. Jag kastade kulan på blev förstenad. Nu kom jag till Jesper, han blev glad när jag räddade han. Men min magiska kula fortsatte att följa. Kapitel 6. Dagen efter när veckaklockan ringde så gick jag till köket och gjorde frukost till mig själv. Sen när jag tittade ut genom fönstret så står min granne utanför och viftar med handen. Jag tror att han vill att jag ska komma ut till honom. Han berättar för att att han har sovit dåligt i natt. Jag ska ge dig en present, en kudde. Nästa dag så ser jag honom igen och säger att jag ska gå ut till honom. Nu vill han tacka för presenten och sen sa han till mig och att han hade drömt så bra. Han hade sovit jättebra. Men du sa Lisa, vi två har en hemlighet som ingen får veta. Då frågade Jesper, vad är det för hemlighet? Du vet,
som har hänt. Jag har ju fastnat med foten i trappan och liknande. Sedan blev vi kompisar och gick till godishuset.